att lära oss det Allah subhanahu wa ta'ala har sagt att vi måste veta om det. Vet inte vi om det, då är det omöjligt att vi får det vi kräver eller vi förväntar oss från Allah subhanahu wa ta'ala. Varför tog jag den här ämnet? Eftersom vi befinner oss just i den perioden. Ramadan-period är borta. Jag hoppas att vi har fortfarande de belöningarna, inshallah. Och nu är det en annan period, en annan säsong som har kommit. Välfärden hajj. Vi vet nu, det är många som vet vilka typ av ihram som finns. Det vet alla nu. Men vi ska alltid försöka påminna våra bröder och systrar i islam om den här resans historia. Jag läste det här i Koranen. Vad Allah subhanahu wa ta'ala sa till profeten Abraham. Och vi har läst i Koranen när profeten Abraham lämnade Egypten och åkte direkt till Saudiarabien. Var i Saudi, det var nuvarande Makka som hette då Bakka. Han gick dit med sin hustru eftersom det inte gick att bo tillsammans med den första hustrun Sara som inte hade barn, men hon hade barn. Då blir man lite svartsjuk, eller hur? Jag som är först, men jag har ingenting. Du som är andra, du har någonting. Då börjar det lite sådana som vi vet, det som är naturligt. Han gick med dem till den platsen där Kaaba finns idag. Men fanns dessa höga väggar runt Kaaba? Nej, de fanns inte. Kunde man se att här är Guds hus? Det kunde man inte se. Eftersom det hade försvunnit en gång i tiden. Men själva bygget är inte Sayyidina Ibrahim som har börjat denna in. Inte Ibrahim som började grunden in. Utan grunden enligt historien är byggt av änglarna. Från den dagen Allah subhanahu wa ta'ala sände ned första människan Adam. Som vi vet att änglarna har deras eget hus. Och Adam njöt av den typen av dyrkan som änglarna hade där uppe. Då ska vi också ha likvärdigt här på jorden. Det här är rahma, barmhärtighet från Allah subhanahu wa ta'ala till människan. Så fick vi det. Men hur som helst, där lämnade han hustrun och barnen, Ismail. Vi ska köra snabbt, vi har inte så mycket tid att berätta hur mycket som helst. Och när han lämnade dem där så gick han. Men frugan frågade honom, hur ska du lämna oss här i den här platsen som ingen annan finns här än vi? Är det bara massa skog och det finns ingen skog heller. Det är bara mörk och tyst. Ingen som bor där. Hon frågade 3 gånger. Och den 3:e gången sa hon, är det Gud som har sagt det till dig? Då sa han ja. Då blev hon lugn. Eftersom hon vet att Gud kommer inte att lämna dem ensamma. Efter en tid kom profeten Abraham tillbaka för att besöka familjen. Profeten Abraham vet vad som pågår. Han har kontakten med
Allah subhanahu wa ta'ala. Därför hur ska vi veta det? Därför det står här i Koranen: Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayra zi zar'in inda baytika al-muharram. Att han har lämnat dem på den här platsen där det är Gudhus. Gudhuset finns. Men han kunde inte se något hus där. Men hur kunde Abraham veta om det där? Det här är från Allah subhanahu wa ta'ala. Men efter en period kom han tillbaks för att besöka dem. Han befann Hajar hade dött. Och Ismail fanns inte där. Han gick och han frågade Ismail hustru, hur är läget? Hon sa ja, det är bra. Förutom att vi är så fattiga si och så. Han frågade inte om fattigdom och sånt där. Hur mår du? Jag mår bra. Sen tyst. Inte som en del. När du säger att vi våra SFI läsande, vad heter du? Igår hette jag Abdallah, men idag heter jag Ibrahim. Han frågade, vad heter du? Ibrahim och tyst. Han sa till honom när han kommer till honom att ändra symbolen, hemdörren eller något symbol. Det betyder alltså att när Ismail kommer, låt honom få skilja sig från den här frugan för att hon pratar för mycket. Det förstod Sidina Ismail också när han kom och frugan sa till honom det gamla mannen hade sagt. Då sa han till honom, henne, det är min pappa. Han sa, jag får skilja mig från dig. Så gifte han sig med en annan. Abraham kom tillbaks igen. Det fanns inte Sidina Ismail där. Då han hade åkt någonstans och gjorde sina affärer och sånt där. Abraham frågade frugan, hur mår ni? Bra, alhamdulillah. Då var det lugnt. Han gjorde dua för dem. Så han gick tillbaka och kom igen tredje gången. Då befann han Sidina Ismail där i Mekka. De hälsade på varandra, kramade, som du vet, mellan föräldrar och sina barn. Då sa Abraham till Ismail, sin son, att Gud hade ordrat mig att resa upp det här huset. Det är det Allah subhanahu wa ta'ala säger här. När Abraham och Ismail lade grunden till helgedom bad de bad till Allah subhanahu wa ta'ala. Herre, ta nådig emot vår möda. Du är den som hör allt, vet allt. Och sa de, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Herre, gör att vi underkastar oss din vilja och gör våra efterkommande till ett samfund av människor som underkastar sig till din vilja. Lär oss att förrätta vår andakt och ta emot vår ånger. Du är den som går den ångestfulle till mötes, den barmhärtige. Det var de dua profeten Abraham och sin son Ismail gjorde. Så mina bröder och systrar, när du går till Hajj, du ska alltid ha det i åtanke alltså. Historien. Tänk dig när du och ditt barn går till Mekka och gör Hajj. Hur lycklig du kan vara att du är där med dina barn. Tillsammans ser ni den heliga Kaaba. Tillsammans ser ni där profeten Abraham stod och byggde de här väggarna, huset, med hjälp av sonen Ismail. Och tänk hur jobbigt Ismail mamma hade när Abraham lämnade dem där. Maten är slut, vattnet är slut. Hur mamman sprang mellan de två bergen, Safa och Marwa. Och du ska ha i ditt vetskap, du ska tänka på hur det var mellan Abraham och Shatan när han skulle offra
Så det är därför det kom det här med Jabra. Du ska tänka alla dessa historier, men du ska inte ha i din skalle, alltså när du åker till Saudi, då ska du stå framför heliga Kaaba och säga den där stenen, ge mig det här, ge mig det här. Den kan inte ge det. Du ska inte göra ibada på Kaaba, utan du ska bara göra det du har blivit tillsagd. Gör runt 7 gånger och gå därifrån. Sen gör du dina 2 raka framför Maqamu Ibrahim, för att det är Allah subhanahu wa ta'ala som har sagt det. Men du ska inte be den där maqam att ge dig rizq i dunia. Då har du inte fått någon hajj. Så det är därför, mina bröder och systrar i islam, för att man ska få den godkännande från Allah subhanahu wa ta'ala när du gör hajj. Då måste du lämna allt som handlar om kyrk. Allt som är onödigt. Gör bara som Allah subhanahu wa ta'ala. Det är hajj som det gäller. Tawaf, dua och salat. Och sen wukuf al-arafa. Och sedan gör man eid. Om man ska offra, då offrar du. Och gör du bye bye, tawaf. Och sen återgå och kommer du till ditt hemland. Då är du ren. Men om du lägger någon vid Allah subhanahu wa ta'ala, vilken är kyrk, då har du inte någon hajj. Då har du bara kastat dina pengar i onödan. Så därför, mina bröder och systrar, det är mycket viktigt. Ni som vill gå till hajj, skynda er. Du har stora moskén, de säljer biljetter. Du har andra bröder, han brukar komma här, Marwan och så vidare. Köp där och åk till hajj, för att det här är den 5:e pelaren. Om du har halal pengar, om du är frisk och du är stark och du är muslim förstås, åk till hajj. Gör inte du det när Malakan Mauti hämtar dig, då är du mycket skyldig. Det kan hända att Allah subhanahu wa ta'ala straffar dig. Allah wa salli ala sayyidina wa sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi wa sallam. ولقد أمرنا رب العزة والجلال بذلك في كتابه العزيز وقال أعطنا الخير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ويقول عليه أفضل الصلاة وأتم تسليما صلى عليه مرة صلى الله عليه بها عشرا وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن باقي أصحابه وأن معهم بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.